1171, vilket tal ska stå i rutan? Så har vi A. Vi har 75, nej, det är 75. 75 multiplicerar med ruta där är lika med 7,5. Ser ni att de har flyttat kommatecken en gång till vänster, så det måste vara en tiondel eller 0,1. Kan ni skriva också en tiondel? Det är också okej. B. 3 dividerat med ruta där är lika med 0,03. Så två gånger en, två. Det gör det då. Man ska dividera med 100. C. Så har vi ruta här. Multiplicera med 5 är lika med 0,05. Då har de flyttat två gånger också. 1, 2 till vänster. Så det måste vara dividera med 100 eller multiplicera med 0,01 eller hundradel. D. 5,3 dividerat med någonting. Eller rutan där är lika med 53. Så ser vi att de har flyttat den till höger en gång. Det betyder att den måste vara multiplicera med 10 eller dividera med 0,1. Därför vi multiplicerar den här med 10 båda led sen. Eller båda täljaren och nämnaren sen. Så får vi 53.